Det är ju personliga påhopp då på Facebookgrupper och människor som kommer ut och skäller på en, rent ut sagt. Det är, man är den största idioten i ett par skor och man får inte lägga snön där. Och gör du så gör du fel, och gör du på andra sättet så gör du också fel. Och det är aldrig bra. Det blir inte roligare att sitta där i maskin timme in och timme ut och känna att alla blir sura för vad man än gör. I veckan var snöröjaren Andreas Bengtsson ute och plogade i Vänersborg, och enligt honom har snöröjarna blivit mer utsatta. Det ska ha förekommit att snöbollar har kastats. Jag vet att det förekommer snöbollskastning, men varken jag själv eller mina närmaste kollegor har råkat ut för det. Ja, det är jävligt tråkigt. Jag tycker inte det är okej någonstans, för det är ju en samhällstjänst som vi utför. Påhoppen som Andreas Bengtsson fått utstå påverkar honom. Det är inte roligt att röja snö, och det är inte roligare nu när folk är så hysteriska som de är. Man tappar ju lusten att ställa upp och ha jour från oktober till april.